och välkomna till dagens första uppspel. Som ska framföras av ingen mindre än Bo Nygård. Bo är en riktigt starkt lysande stjärna här på Skurup. Han är en ändlös källa av inspiration och motivation som alltid är redo att riva av en dänga. Och en till, och en till, och en till. Han har betytt otroligt mycket för mig musikaliskt, men också som en vän. Han är en riktig klippa. På vardagar mellan 07 till 21 kan man oftast hitta honom i B16. Övriga tider finns han oftast i köket på Hilton. Med en kopizza i den ena handen och en folköl i den andra. Något som många kanske inte vet är att jag sidehustlar som poet. Och nu tänkte jag faktiskt framföra en dikt som jag skrivit om Bo just för detta tillfälle. Jag lärde känna Bo Nygårds några arla morgonstunder i september. Nu är vi goda vänner. Det känns som om vi känt varandra sedan vi var 14, men det icke stämmer. Vi har ätit många pizzor. Han har skrivit många listor. Räknat ut det ena och det andra. Jag vill med honom i fjällen vandra. Och jag glömde mina... Med ett anslag utan darr spelar han på sin gitarr. Fingrarna rör sig snabbt som en vessla. Åhöraren kan känna sig lika trygg som i baksätet på en Tesla. Bo är en man, finspråkig som få. Fyra ord som beskriver honom är: inte så pjåkig ändå. Med några enkla lingvistiska penseldrag sätter han färg på en grå vardag. Nu ska han med sitt band förgylla B27 med sin alldeles egna bag. Bag. En varm applåd för Boney Guards. Thank you.
Thank you.
Ja, Mikkel på trummor. Mikkel Busk. Och Albin Halvardsson på bas. Och det där var en låt som heter How Long Has This Been Going On. Den brukar spelas som ballad annars, men nu gjorde vi den så här. Och nu bjuder jag upp Rolf på piano. Och Isak på sax. Ska vi köra en Wayne Shorter-låt? Thank you.
Thank you.
promised my first kiss to wear. All I've got to show. Something went wrong.
somras, då snackade jag med min kompis. Och hon hade varit och hälsat på Kävesta folkhögskola. Och så sa hon till mig då efteråt att fan, Vidar, det går en sån jävla bra trummis där som ska börja på Skurup. Och han var, alltså, han var dessutom, han var så jävla snygg. Och sekunden jag satt foten på Hilton för ett halvår sedan och såg honom, så förstod jag att det var han. Picasso sa att varje barn är en konstnär. Men det svåra är att fortsätta vara det när man växer upp. Och Gustav är verkligen en av dem som ger uttryck för sitt inre barn. Som enligt mig faktiskt är ett mycket fint och exceptionellt drag hos en person. Och det är få människor som känner sån ren och stark glädje över att spela musik. Han vill alltid jamma, oavsett med vem eller vad. Och Gustav är verkligen en av dem som njuter av varje sekund. Lekfull och nyfiken och med enorm känsla. Och ibland händer det när man spelar med honom att man slänger en blick bakom kittet. Och så ser man de där pigga blå ögonen som glimmar till. Och då får man bara feeling direkt, alltså. Och Gustav, han har både försökt lära mig att spela trummor och duscha kallt. Men misslyckas med båda. Han har dock lyckats lära mig om musik och om livet. Han har lärt mig att spelglädje och feeling, det är det absolut viktigaste. Och jag tror jag talar för alla när jag säger att man har alltid kul när man spelar med Gustav. Våra alldeles egna Gustav Thornberg.
Adam och Sebastian. Yeah! Och varmt välkomna hit till mitt uppspel. Jag har valt att spela några egna låtar för er idag. Så det här var en egen låt som jag kallade för When I Was Here in Spring. Jag kommer inte prata så mycket mer om den. Nu ska vi spela nästa låt som heter 100 minuter i Helsingborg. Och då välkomnar jag Johannes på bas och Vidar på sax. Och 100 minuter i Helsingborg kommer från en händelse som jag och Johannes var med om när vi skulle åka tåg mot Göteborg. Och så kom vi till Helsingborg då, och då stannade tåget och så sa de att det var några koppartjuvar som hade varit i farten på rälsen. Så vi kunde inte åka vidare. Så vi gick av i Helsingborg och väntade där ganska länge på ersättningsbussar. Och det var lite traumatiskt, så då skrev jag en låt om det. Thank you.
Önskar att jag kunde säga att jag hade skrivit själv, men det har jag tyvärr inte. Det är en Lars Jansson-låt som heter I Don't Buy Green Bananas. Och då välkomnar jag upp Isabella, Theory och Adam. Lars Jansson är en man vars musik jag har följt väldigt länge. Det var liksom den första jazzen jag började lyssna på riktigt. Och den här titeln har ju en liten story. Det var när Lars Jansson satt på ett tåg så träffade han en man där. Och de åkte tillsammans och de pratade om livets alla frågor. Och så den här mannen då var pensionär och lite till. Och så sa han då, han var amerikan, så han sa "When you are at my age, you stop buying green bananas." Och det tyckte Lars var så fint. Så han skrev en låt med den titeln då. Och det, man kan tänka att det är som ett nytt slags carpe diem, att när man är så gammal så vet man inte om man hinner äta upp de gröna bananerna. Så det kan ni ju tänka på när ni köper bananer nästa gång. Då kör vi den. I don't buy green bananas.
Do the
utan människor.